Hej. Det är den där killen igen. Han som stöter på henne varje gång. Nej. Tror hon att han verkligen kommer finnas där för henne? Ifall hon verkligen behöver någon? Vart finns han då katastrofen inträffar? När hon behöver vägledas till säkerhet. Omgiven av faror. Vart finns du då? Då allt sker samtidigt och du måste prioritera. SOS. Och då de flesta slutar bry sig. Kommer även du. Då är det upp till dig att försvara oss alla. För riket. Nej, mamma, det var inget. Vad sa du? Ja.